Water is the basis for life. Most of the waters in Scandinavia are to be found in the forests. Here are lakes, mires, and streams. Forests and water exist in a complex codependency. What happens in the forest affects water. Likewise, what happens in the waters impinges on the forest and its vegetation. Working in this sensitive environment presents big challenges. Using big heavy machines and year-round logging, it would seem soil damage would be inevitable. But now, with greater knowledge and modern technology, we can significantly reduce impact on the soil. In this film, we meet with skilled contractors and machine operators and demonstrate practical solutions implementing best operational practice. So, what are the challenges to succeed in driving Traceless? Det tar längre tid för oss nu att hitta de rätta basstråken på grund av högre nederbörd och på kortare perioder med tjäle i marken. Planeringen för oss har blivit svårare med snabbare omflyttningar på grund av att industrin behöver kanske tall istället för gran eller tvärtom. Fler och fler av våra avverkningar sker på såna här lågmarker som vi ser här. Ganska ofta får vi köra omvägar för att inte köra sönder marken. Och det tar ju extra tid. Här i södra Sverige är en av utmaningarna de många små fastigheterna. Det gör att bästa vägen ibland går över grannmarken. There is a lot of water, and it is no respecter of borders. What's in and around the small stream in northern Sweden, in Norway, or in southern Sweden, will have an eventual effect on the ocean. Irrespective of where we direct the water, it will behave in the same way. It flows downwards and away. It is therefore important not to damage the ground. Damage to the soil structure can result in direct runoff from logged areas towards watercourses. The best way to avoid damage is by carefully planning logging operations. We will take a closer look at that later, but also how you best protect the ground by building bridges, using brash mats, and appropriate choices of equipment and tracks. But we will start by looking at how water behaves after a logging operation. A drop of water that lands in the forest is taken up to a large extent by trees, mosses, and other vegetation. Water also transpires from needles and leaves. A drop that lands on a newly felled area isn't caught and evaporated and transpired in the same way as prior to the felling. Instead, the drop of water contributes to raising groundwater quantity and increases runoff. Stefan Löfgren is an expert on water in the forest landscape. We followed him to a felling coop in south central Sweden. Nu är jag i nedre delen på hygget. Här kommer allt vatten där uppifrån. Går ganska ytligt och går ner mot det här surdraget som jag står i kanten på. Redan nu så kan man se att det är humus som pressar ut här, alltså brunt på isen. Och det kommer i sommar och det har redan börjat komma lite grann grönalger som växer här. Och det är den näring som kommer uppifrån hugget som tränger ut här. Att vi får de här grönalgerna, att humusen kommer hit, det kan vi inte göra något åt. Men vi kan undvika att göra körskador här. Damage caused by driving here will lead to that stream downslope, transporting the nutrient-rich water further down the system. But now, the water is filtered through the ground before it eventually reaches the watercourse.
The use of digital water maps is becoming increasingly common. Based on the maps, it is possible to establish where there is shallow groundwater, and therefore also where the risk for soil damage is higher. Vidiksen Forest Contractor in southern Sweden have used the depth to groundwater maps for several years. Många tycker att den här planeringen tar för mycket tid. Och ska vara ärlig så var vi väl likadana för ett par, tre år sedan. Men nu har vi ju jobbat mer med planeringen och med att hjälpa de här nya tekniken så går det mycket effektivare för oss att göra detaljplaneringen. Och vi har även sett att både skörningen och skotningen blir effektivare. Ja. Nej, men det är ju överfarten här nu över bron. Jo, det har vi, tycker jag vi lyckats bra med. Den här skogen ska snart avverkas. Vi befinner oss i Uppland, strax utanför Örbyhus. Staffan är skördarföraren som ska lägga ett vägsystem utefter de förutsättningar som finns vad gäller gränser, blöta partier, vattendrag och andra hänsyn. Staffan has taken a few minutes to study the 5-hectare large felling coop. By using the depth to water map, it's easy to identify the terrain where the weight-bearing capacity may be lower. He immediately identifies that one single main road is needed straight through the stand. If the terrain allows, he will make a double main road that runs in parallel. This enables most of the wood load to be transported on two roads instead of one. He also checks to make sure that the roads will work well like this. The main logging road divides the site into two main areas. In order to minimize damage, it is important to avoid driving on the wetter areas as much as possible. In this way, a number of subparts are created, each having their own solution. Staffan plans to draw the logging roads within each sub-area as straight a line as possible towards the landing site. The harvesters' so-called ghost trails are marked in orange, and the forwarders' roads are marked in blue. The ghost trails are placed where the bearing capacity is too low for the forwarder. Here, the harvester only drives once and lays the logs on the blue road on the side of the trail with a higher bearing capacity. Using this method, five places where the logging roads must pass wet areas are identified. Staffan's expert judgment is that the bearing capacity is okay, but that the forwarder might need extra brash in some places. Staffan therefore placed brash heaps on places where brash mats are needed. In these two places, where numerous loads must pass, extra reinforcement is required. A corduroy bridge is required, using pulpwood as the material to drive on. Well, that was the solution in this instance, and it was done sequentially based on the bearing capacity in different parts of the site. Here on Bergvik's land in the west of Sweden, as elsewhere in Sweden, forest cuttings have been carried out for centuries. Jan Skog is a machine operator on his way to show us his next logging site. Ja, här kommer vi fram till den gamla överfarten. Jag ska titta hur det ser ut idag. Tyvärr så efter 20 år sedan den här vägen vart överfart här så har vi sediment här som rinner ut i bäcken när det kommer mycket vatten på våren och särskilt på hösten också. Så än idag efter 20 år så har vi en avlagring här från den gamla basvägen som går i överfarten här som inte varit riktigt på rätt ställe. Instead, they will build a bridge about 15 meters upstream from the previous crossing, where the ground is stonier. Jan walks further along the old thinning road. Ja, här kommer vi fram till där gallringen har gått fram. Det här kan vara positivt för oss nu att veta att här ska vi inte ha vägen i alla fall. Så att vi går lite uppåt här, får vi se om vi inte hittar den lite bättre här. Kan man gå, om man bara flyttar upp så här 6-7 meter här så har vi fått mycket hårdare mark och kommit ifrån sumpen där. Och här är det lite mer stubbar och lite mera ris att bygga sig med. Så att här ska vi lägga den nu så
Har vi lärt oss av det gamla så kan vi flytta upp oss hit så slipper vi att göra om samma groda igen. Patrick Vidiksen is here again at one of last winter's logging sites. The site contained a number of challenges that need to be resolved. På den här trakten kan man lockas över då allt virke till samma avlägg. Men med utmaningarna på de blöta partierna och dikna vi hade så valde vi att hitta andra vägar. Och med hjälp av kartan kan vi se att det finns fasta partier till en annan skogsbilväg. Och då valde vi att lägga en del barstråk ut mot denna vägen. Utnyttja de här fasta partierna istället för att ha allt virke över det blötaste i den här kanten av avverkningen. In forests outside Uppsala, Staffan and Joachim have almost finished yet another logging operation. Bo is a certifier for the best brash bed method and is out with the forest operation manager to look for ground damage caused by driving. Där hade vi en synpunkt på att det skulle ha lagts ytterligare några meter. I det här fallet då så ser det bra ut på den här trakten med några påpekanden, men vill gärna ha en ytterligare uppföljning på nästa trakt. Man får tänka på... Efter man har blivit nöjd med resultatet så ska det då leda till en diplomering. Och sen är det då meningen att det här ska följas upp varje år. Så att det här är ingen engångsföreteelse. Just this small disturbance in the stream can have a significant detrimental effect on the delicate life in the stream, inhibiting the breeding success of freshwater mussels and silting the spawning grounds of fish. Sörtun is a small river in the southwest of Sweden. Here, Linnea Jagrud at the forestry agency spent many hours with a handheld net and loop to better understand the interaction between soil, water, and humans. Nu har vi just fiskat upp lite kryp här. Här har vi till exempel dagslända. Dagsländan är täckt av små fina gälar längs med kroppen. Och de gälarna, de ligger där och fladdrar. Och det gör de för att ta upp syre som finns i vattnet här. För den här bäcken, eller ån, så är det väldigt fin vattenkvalitet. Det beror på att det är fina miljöer uppströms. Och det beror på att det är väl hanterat nedströms. Det hänger ihop. Det finns också ett medvetande här i trakten att det som händer på land, det påverkar det som händer i vattnet. Och det är otroligt viktigt hur vi gör på land. För det påverkar hur det kommer se ut och vara nere i vattnet. All these organisms make the stream their home and are important indicators of how well we humans behave on land. We can't get away from the fact that the soil stores poisonous substances, both occurring naturally or via deposition. It is mainly mercury that has been in focus, but there are also organic substances that could be released during logging operations. For 12 years, Skogforsk and the Swedish University of Agriculture Sciences, SLU, have been following the life around Balan in northern Sweden. And here, they have measured the status both before and after logging. 10 years after the felling, water and fish samples are still taken. These samples are then analyzed at SLU's laboratory in Uppsala. Ja, här på laboratoriet på institutionen för vatten och miljö vid SLU tar vi emot vattenprov som har tagits ute i landet och analyserar dem. Det är ett uppdrag som vi har fått för 50 år sedan. Syftet med det har varit väldigt länge nationell miljöövervakning och för våra egna forskningsprojekt. Och de här barårproverna, de ingår ju i ett av våra forskningsprojekt. Så det är väldigt viktigt för oss att vi levererar korrekta data så att det kan dras korrekta slutsatser i det fortsatta arbetet. The results from Balan show that directly after logging and soil scarification, somewhat elevated concentrations of nitrates, phosphorus and potassium are recorded in the site without a buffer zone. In the area with a buffer zone, concentrations were lower,
in some cases hard to detect. In samples of perch in Balsha, downstream Balan, mercury content was measured and showed no elevated level. Even if it looks right here, the fact is that in more than half of the 100,000 lakes in Sweden, the mercury levels are so high that the fish shouldn't be eaten. So to all-terrain transport, be careful. The forest close to the water, the riparian zone, has an important role in the protection of the in-stream habitats and is an important part of the puzzle that is gentle forestry. A buffer zone protects the water and in turn all organisms, insects, and fish. The trees create shade and provide food. It is generally advised to leave a buffer zone along the watercourse. But what should this zone be like? All watercourses are unique and require thought. Här i unggranskogen som jag går i nu är det ju inte så himla mycket som trivs. Inte ens granen själv knappt. Dessutom står den precis här vid bäckkanten. Och det är inte jättebra för att bäcken vill ju ha skugga, lövinnehåll och död ved. Alltså en bra kantzon består av träd i olika ålder, träd i olika höjd och mycket död ved. And deadwood is equally important in water as on land. The wood gives protection to fish and insects and creates suitable habitat in the water. In the ditched flatland in the east of Sweden, we find a totally different kind of environment, where, after felling, there are possibilities to create future buffer zones. Ja, bakom mig här så har vi ett några år gammalt hygge. Och in vid hygget så är det ett stort dike här. Och det här diket är ju vattenförande året runt. Så det här är också värt att visa hänsyn till. Och vattenkvaliteten här kommer ju påverka ån där nere, den fina ån som rinner ut i precis. Och här tycker jag man har gjort helt rätt. Här har man haft granplantering ända fram till dikeskanten. Och man har lämnat några få träd, de alar och björkar och några granar som fanns. Men det viktiga är att här har man låtit en zon på 5-10 meter vara orörd, där man inte markbereder och inte planterar. Och här, vi ser ju redan, det börjar komma björk och rönn och al och sälj här. Och det kommer att bli en fin lövbård när granskogen kommer upp här. The thinking was different just a few years back and can clearly be seen at the other side of the ditch. Spruce were planted all the way down to the edge of the watercourse. So, how do some of Sweden's leading contractors do it and avoid soil damage during logging operations? Inge Gustafsson, forest contractor, conducts 80-90% of their logging on old lake beds, which naturally have soft, sensitive ground. Ja, våran lösning på problemet här med lågmarkskörning, det har ju varit den här 10-hjuliga skotan då. Vi har ju provat lite andra varianter med breda band och vi har kommit fram till det här att det här är bästa lösningen för oss. Och den har fungerat jättebra kan jag säga. Vi har kört det här i 1,5 år, Micke? Två år kanske till och med. Och som sagt var, det har gått jättebra. Ja, som ni ser, den här vägen har gått cirka 50 lass på. Det är klart, någon knippar i sig ilagt, men inte något större engagemang i vägen, utan 50 lass har gått här. Här är en liknande mark som vi såg den andra maskin. Fast just på den här vägen har vi kört kanske max 10 lass.
Och ja, ni ser själva spåren efter det här. Det är helt fel maskin på helt fel plats. Grejen är att bandet är långt, inte brett. Men som sagt, du har ju provat varianten med breda band. På fyra axlar då, så att säga. Men det här är mycket, mycket bättre. Ja, nu har vi börjat här och ska köra in basstråket hit in då. Vi lägger topparna lite på snedden nu. Jag vill korslägga så att det ska bli stabilitet in under. Så att vi lägger riset sen uppe på topparna sen så att de ska ligga under alltihopa så det blir lite bättre. Så det håller han på med nu fram till överfarten, får vi se. To cross the tops has been shown to be a very good method to get an even better road to drive on. Nu har han kommit fram till brobygget nationen, så nu håller han på att göra ordning de olika grejerna vi ska ha. Vi ska underlägg där, två större. Och så ska vi ha lite toppar som vi ska lägga på, uppe på de som ska ligga på tvären över bron. Så nu kommer han med det första och ska lägga på det där. Så, då kommer han att bygga på där med okvistade bitar som ström ligger kvar ordentligt. Och sen bygger han på framifrån och emot sig där så att de ska ligga stilla. Så, då får han åka och hämta nästa. Då kommer han lägga på lite kvistat virke också på den. Lite massa vi över det där. Han varvar med okvistad och massa vi. Ja, nu har vi byggt bron färdig. Tog ungefär 20-30 minuter att bygga den. Så att det som återstår nu det är förskotaren som kommer sen. Så kommer han plocka med sig lite mera ris och lägger på av och på farten på bron här. Bron kommer nu att ligga kvar. Där kommer det vara en fast bro. Den kommer att ligga här tills den ruttnar bort. För strax efter oss här kommer ju risskotaren och ska plocka bort riset och ska köra över där. Markbredan kommer sen också och ska köra över. Så det är väl de två till som ska över in, förutom att vi ska åka över då. At the logging site outside Uppsala, Joakim and Stefan continue the work, aiming for the diploma. För ett antal år sedan då har jag genat rätt över här, tagit kortaste vägen. Nu får jag köra runt, men å andra sidan lämnar inga spår efter mig. Hej, jag är nästan färdigt nu. Ja, jag är på sluttampen nu. Ja, får väl se om Bosse tycker att det här ser bra ut sen då, för diplomet. Ja, det får vi hoppas. Ja, här har det kommit fram stenar som vi trodde skulle finnas under här när vi planerade att bygga bron just här. De här är jättebra att ha på farten här så att den lyfter upp lite grann när man ska gå upp. Nu har det gått över 30 lass ungefär här. Och vi ska nog köra över 20 till skulle jag tro. Nu ska vi titta om det har hållit här inne under. Nu. Ja, det ser bra ut. Vattnet rinner i alla fall här. Så. Det här har funkat bra. How about the challenges we heard about in the introduction? Tall istället för grav. På såna här lågmarker som är en av utmaningarna de många små fastigheterna. It's a large challenge and involves a great deal of knowledge to conduct logging without causing damage to the soil. But as you've seen, it is possible. It's about planning during periods without snow, to always have several possible sites that make it easier to plan when the industry wants spruce instead of pine. Or when it rains for the second week in a row. The understanding of the advantage of driving on the ground instead of in the ground makes it easier to drive around wetter patches. Further, increased cooperation and communication, both within the logging team and with the contractor to avoid misunderstandings, makes it easier to select the best ways, even if they are passing over the neighbor's land. We have also seen how important it is to use the right machine in the right place, to build bridges and use brash mats where needed. This is how Staffan and Joakim have worked over the last few years. But is it enough for the diploma?
Efter ett antal trakter då som jag har följt upp och diskuterat då med gruppen så ja, det, nu är det dags för att diplomera det här laget. Då gör vi det tycker jag. Grattis till diplomet. Mm. Everything we do has an effect. But by using modern technology for planning and logging, we can lower the negative impact of harvesting operations. And by engaging with new knowledge and methods, we can avoid or minimize mistakes. There is a large volume of ongoing research and education focused on the impacts on soils. Depth measurements of ruts, improved machinery, and tracks. Courses are held on where to drive and where not to drive. International seminars are held where scientists and foresters from different parts of the world share their knowledge and awareness. This knowledge, together with all the forest contractors and machine operators working in forestry with minimal impact on soil and water, make it possible to reach the goal. Traceless Forestry. Jag sa att jag behövde hit veke för att göra bron. Jag är helt förmätt att jag har ju nej det. Det här är sådana efterkrig. Jag tyckte du var lite sent i början. Jag tyckte du valde länge. Det är inspelat. Ja, visst var det inspelat.